Lämnas ensam efter otrohetsryktena, varför låter de honom? Nya bilden på kronprins Frederik väcker frågor. Den danska kungafamiljen har varit rejält omskriven den senaste tiden. Främst är det kronprins Frederik som spelat huvudrollen i dramat, efter att han fångats på bild med modellen Genoveva Casanova i Madrid. När bilderna läcktes i spanska Lecturas för några veckor sedan, startade ett otrohetsrykte som hovet sedan dess försökt skaka av sig genom att ligga lågt och inte kommentera bilderna. Frederik har fortsatt att sköta sina kungliga plikter och haft mer uppdrag än vanligt, något som experter tror kan handla om att hovet försöker få folket att fokusera på annat. Här syns Frederik helt ensam. Kronprinsessan Mary har rest till sitt hemland Australien. Där är hon nu med två av sina barn, samtidigt som Frederik är kvar i Danmark och försöker rodda bland det som kallas julefrid. I söndags, när det var dags för andra advent, delade danska kungahuset med sig av en bild på Frederik. Då kunde man se hur han helt ensam stod och tände ljus nummer två. Det har blivit andra söndagen i advent, och kronprinsen tänder kungahusets adventsstake idag, skriver kungahuset på Instagram. Experten om bilden, intressant. Kommunikationsexperten Anna Thygesen säger till danska BT att det är fint att se Frederik tända ljusen helt själv, samtidigt som det är en rätt ovanlig bild som vi får ta del av. Det är intressant att han är ensam och att hon, Mary Reeds Annem, har lämnat. Det kanske finns vissa omständigheter som gör att Mary inte kan vara där, men det är också lite rart, säger Thygesen. Däremot är hon lite förvånad att ingen av barnen skymtas på bilden. Både prins Christian och prinsessan Isabella ska befinna sig i Danmark. Han har ju några barn kvar hemma, så varför är de inte med på bilden? Varför låter de honom göra det ensam?